Mellankrigstiden, Irak och Syrien. Här ser vi hur Osmanska riket delades upp efter första världskriget i enlighet med Sykes-Picot-avtalet. Vi ser de brittiska protektoraten som är rosa och så ser vi hur det de franska protektoraten, det mörkblåa. Syrien. Syrien var fram till 1918 en del av det turkiskstyrda Osmanska riket. Osmanska riket hade nämligen blivit mer turkiskt efter det att nationalisterna hade tagit makten i Turkiet i början av 1900-talet. Så den arabrevolt som satte igång under första världskriget, 1916, är en arabrevolt mot det turkiskstödda Osmanska riket, alltså araber mot turkiska väldet. I och med att Osmanska riket hade valt att vara allians med Tyskland under första världskriget så stödde britterna den här arabrevolten. Efter första världskriget fanns därför en förhoppning om ett enat arabiskt rike med stöd av britterna. I och med att araberna gjort revolt mot det Osmanska riket. Men det här grusades därför att 1916 så hade Ryssland, Frankrike och UK kommit överens om hur man skulle dela upp Mellanöstern. Detta har man gjort enligt det så kallade Sykes-Picot-avtalet. Syrien. Syrien blev istället ett franskt protektorat under ett NF-mandat. Frankrike och Storbritannien, UK, hade varit allierade under första världskriget. Även Libanon ingick i det här franska protektoratet. Fransmännen styrde med järnhand och tillät ingen opposition. Man såg området mer som en koloni än ett protektorat. Det här tyckte inte syrierna om och man gjorde ett upprorsförsök 1925, men det slogs brutalt ner. Syrien blev självständiga först 1944, men erkändes som självständig nation först 1946. Irak blev ett brittiskt protektorat, även det ett NF-mandat. Britterna var intresserade av Irak, dels på grund av olja men också vägen till Indien. Irak blev ett kungadöme 1921 i det här protektoratet. Självständigheten kom först 1932, men med då nära koppling till United Kingdom. United Kingdom vi behöll militär kvar i Irak. Man bröt helt och hållet först med United Kingdom efter andra världskriget. Frågor. Varför styrdes Irak och Syrien så olika? Och varför behöll United Kingdom en militär närvaro i Irak efter Iraks självständighet 1932?